God morgon, internet! En sak idag ska handla om ansiktsigenkänning och då säger du VA? Nu igen? Ja faktiskt nu igen, för det händer saker här hela tiden. Eh, kroken just nu det är att idag, onsdag, så är det eh, bolagsstämma för Amazon och eh, aktieägarna kommer att rösta om två saker. Det ena är att man kommer, ja, de kommer att rösta om massor med saker, men runt ansiktsigenkänning så kommer man att rösta om företaget ska fortsätta erbjuda sina tjänster till eh, polisen och, och myndigheterna. Eh, och det andra det är om man ska tillsätta en, en slags kommission kan vi säga, som ska specialbevaka det här området. Alltså Amazon är ju duktiga på, på facial recognition och har en massa patent och jobbar aktivt där. Och man är lite orolig i aktieägarleden där. Det är det ena och det är kroken onsdag idag. Igår blev det också känt, jag tror det var igår, att eh, en vanlig så här medborgare i eh, Cardiff, UK, eh, har lämnat in en polisanmälan eh, mot övervakningen. Och han har då fått sådana här aktivistgrupper med sig och sådär, Så att det här kommer att vara, det kommer att vara tungt här med massor med jurister och grejer. Som helt enkelt ska försöka sätta stopp för den här utbredda allmänna övervakningen man har med övervakningskameror i UK numera. Man har ju, som ett led i terroristbekämpningen så har man ju storsatsat på CCTV, alltså kamerövervakning och smartness i bakgrunden. Och det här smäller till rejält nu. Och då tänkte jag att det kanske kunde vara intressant att ta ett litet svep över var står vi med ansiktsigenkänning idag. Jag har hittat sex olika områden som är på väg att revolutioneras av ansiktsigenkänning. Jag springer igenom dem och sen så ska du få hjälpa till på slutet här. Man kan ju börja då med det man kallar för law enforcement, alltså den, den äm, äm, brottsbekämpande, terroristbekämpande delen av det här. Där, där Kina ligger långt framme. Man har kinesiska startups som SenseTime, Faceplus, Cloudwalk som arbetar med regeringen. Men även i USA händer det mycket här. 140 patent bara senaste året. Och det inkluderar även sådana saker som att man utifrån en liten del av ett ansikte kan återskapa hela ansiktet. Att man kan försöka detektera och känna igen när någon ljuger och Facial recognition går ju långt förbi att bara detektera, vem är det på andra sidan? Alltså att bara känna igen ansiktet, utan det handlar om hur vi sen kan tolka det. Och Det är intressant när vi tittar på den andra punkten, healthcare, där det naturligtvis handlar om att identifiera rätt patient som är ett större problem i vården än vad man tror. Det är inte helt sällsynt att man opererar fel människa på fel sätt till exempel. Och här skulle då ansiktsigenkänning kunna göra mycket. Men också att man kan använda det för att detektera puls, kolla sjukdomar. Eh, Duke Univers University har plockat fram en app för iPhone experimentellt än så länge naturligtvis, men som använder kameran i iPhonen för att försöka diagnostisera autism och autismspektrat hos barn. Um, tredje punkten, retail. Ja, här har vi hela den här biten med incheckning, utcheckning, Amazon Go och så vidare. Men också mer specifika grejer som Walmart har plockat fram ett system där man vill försöka analysera nöjdheten hos kunder som står i kö och väntar på att betala i kassan. Um, och naturligtvis eh, system som följer ögonrörelserna när du rör dig runt i butiken. Men också som följer ögonrörelser på skärmen. Eh, Smashbox har till exempel eh, gjort ett partnerskap med Modiface där man ska försöka se hur, ja helt enkelt, make makeup och sådana här grejer. Jag tror ni är med på det. Eh, i hela hotellnäringen och så vidare, att du bara kan promenera in och så är du incheckad. Samma sak med dörren till rummet och, och utcheckning, det här ökar ju säkerheten och sänker friktionen. Och det här är redan på gång. Marriott i Kina har två hotell här nu där man har tagit det här hela vägen ut med, eh, allting kan egentligen ske bara med ditt ansikte. Du behöver aldrig plocka upp telefonen, du behöver aldrig prata med någon och så vidare. Uh, femte området, marketing and advertising kallar vi det. Med mycket spex med personliga skylt och så vidare. Men också att man faktiskt kan kicka igång sin Facetime-kamera eller kameran i, i mobilen eller i surfplattan och så kan den få lov att, att vara igång och analysera ditt men Sen får man naturligtvis ha incitament här för det. Men att analysera saker som att är du uppmärksam och ser annonsen. Alltså vi kan komma från det här gamla tråkiga med annonsvisningar. Vi kan naturligtvis eh, detektera känsloläget här och anpassa saker i check-ut och, och så vidare. Det här bygger naturligtvis på att vi någonsin kommer att gå med på att, att Amazon till exempel konstant har kameran igång i vår mobiltelefon. Eh, men det har vi väl lärt oss att det bygger på vad vi får tillbaka i andra änden. Eh, banker, jag menar det finns väl ingen som inte använder, som har en, en modern telefon som inte använder Face ID för att legitimera sig med BankID eller Freja ID. Men nu testar man det här även vid bankomater, alltså som ett extra lager på säkerheten så gör den en ansiktsigenkänning när du plockar ut pengar i bankomaten. Och här kan vi då tänka på att det vi hyllar Apple för, att de är så måna om vår integritet och håller allting som har med Face ID lokalt i telefonen Det betyder i andra sidan att vi inte kan exportera och återanvända de profilerna. Till exempel vid bankomaten för att höja säkerheten där också. Event är jättestort. Blink fick nyligen en halv miljon dollar, tror jag det var, från bland annat Live Nation för att bygga system som, som kan identifiera när människor, och vilka människor som inte har biljett. Och istället för traditionellt biljettflöde så kan man naturligtvis detektera ansiktet när man ska in på VIP-avdelningar och folk med årskort och så vidare. Även här handlar det om crowd control och så här att, att hålla ögonen på crowden för att höja säkerheten och, och minska höja säkerheten och tryggheten kan vi väl säga. Um, och vi får inte glömma bort att det är kul att ha kul och att, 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 att ha tråkigt är närmast en, en, en dödlig sjukdom. Eh, så att social media entertainment kan vi titta på. Jag tycker att ni ska googla eh, Google art selfie och så ska ni testa att ta en selfie på er själva. Ni behöver inte ens ladda hem en app utan ni kan göra det direkt i, i webbläsaren i telefonen. Ta en selfie på er med Google art selfie och så får ni ett berömt konstverk som, som, eller ett förslag på ett antal berömda konstverk som, som matchar ditt utseende. Det är hysteriskt fint. och Vi har också hela den här grejen med Snapchat och filter och, och eh, Apples Animoji Emoji och så vidare. Men när det är viktigt att inte ha tråkigt, det är klart att vi ska använda ansiktsigenkänning på alla sätt där också. Flyg och resor rent generellt, det ser vi också idag med de här automatiserade passkioskerna som vi går igenom, där vi inte behöver visa passet från en människa längre. Och även här handlar allting om säkerhet och friktion. Högre säkerhet och lägre friktion och försöka få, få bättre flöden så att säga. Ehm, bilen, bilen såklart. Naturligtvis access in och utstarta bilen och så vidare. Men det är klart att när jag sätter mig i bilen och har gjort mina inställningar och sen Kattis sätter sig i bilen så ska hon ju få med sig sina inställningar. Och det fina här är om det här kan flytta utifrån bara den bilen vi äger. Så att när jag sätter mig i en Sunfleet så får jag rätt inställningar där. Eller när jag sätter mig i en in taxi eller en Uber till och med så får jag det rätt inställningar utifrån hur varmt eller kallt jag vill att det ska vara. Eh, Hyundai testar också en spännande grej där de analyserar, de kallade för för Läget, emotional state hos den som sitter och, och kör bilen. Så att man till exempel kan känna om man är stressad och då spela lite lugnare musik eller kanske rentav lägga in en hastighetsbegränsning. Ja men ni vet så här, det är Gambling och casino är ju på här. Uh, access är här också naturligtvis. Men, men också input vid table games. Alltså att analysera folks ansiktsuttryck och så vidare. När de står och spelar uh, blackjack. Um, jag tror ni kan förstå varför man vill göra det. Uh, röstningen, voting i, i våra demokratiska val och så vidare. Här är en av de stora utmaningarna med att göra det här elektroniskt. Det är ju att, att ett vara helt säker på att det verkligen är rätt person som röstar och två att det inte är någon annan i närheten som påverkar hur de röstar och Det kan man göra både i röstbåsen, men man skulle faktiskt kunna göra det med, med mobiltelefonen också, att du scannar runt omkring och så godkänner appen att ja, men du är ensam nu, nu får du lov att lägga din röst. Och sen då Ja, blockkedjan och allt det där i bakplanet och fått ta hand om det. Eh, utbildning, superspännande. Eh, det finns ett företag som heter eh, Real Networks som erbjuder en programvara som heter SAFR, eh, som är gratis för alla skolor att implementera. Och den säger att den gör det här, den ”recognize staff, students and visitors in real time to improve school safety”. Den kan också streamline, entry, record keeping, campus monitoring, guest check-in och så vidare. Det jag tänker här med utbildning och facial recognition, det är ju att, att skanna klassrummet och se att läraren lägger tillräckligt mycket tid på pojkarna och respektive flickorna. Att, att eh, man kan under tiden som läraren håller en lektion så kan man konstatera eh, uppmärksamhetsgraden hos eleverna och så vidare. Ride-hailing, alltså Uber och de här naturligtvis, för, vi kollar så att det är rätt förare som sitter i bilen, vi kollar så att det är rätt passagerare som hoppar in. Genom hela kedjan så kan vi säkerställa att allting är rätt. Eh, livsmedelsbranschen och krogarna och när ni vet sometimes you want to go where everybody knows your name. Eh, tänk om krogen kunde känna igen dig när du kom in så du får den här goa recognition. Hallå igen! Eh, consumer Electronics, ja nu är det er tur. Med mobilen i handen eller ett par guldglas på näsan, vad kan du använda tekniken till? För min del, rädda min ansiktsblindhet. Vi ses imorgon igen.